Hej Nerds, Hedlund här från nördigt.nu. Jag måste bara visa, jag är på Svenska Järnvägsmuseet i Gävle. Och jag var bara tvungen, jag vet, nobody fucking cares, but I care. Det här är nördigt. Du tar de första elloken i Sverige. Och om du tycker det här är stort, så ska vi sen titta på det här. Det här är helt sjukt, det här är det största ångloket som funnits i Sverige. SJF 1002. Jag vill ha en sån här hemma. Frun, kan jag få en sån här hemma? Får jag se på mössan då? Snärigt.